Så. Vänta, vart skulle du mötas? Det här. Vänta. Jag har börjat så att du vet. Jaha, oj. Hej! Var är du? Var är vi? Vi är mitt i klungan. Men vi är mitt i klungan. Mitt bland ponnyerna. Jaha, men säg det då. Men jag sa ju det. Ja, men vi virvlar runt för det stora... Då är det ju ni som inte lyssnar. Mm, ja. Nej, det är jag som inte hör. Vart fan är ponnyerna? Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. På det här i hagen med massa ponnyer. Hej, hej. Så. Oj, jaha, ska vi lova med? Ja. I klubban? Ja. Ska Willow vara med i klubben? Oj, vad fina vi är! Alltså, ni är så dystra att det är sorgligt. Yeah. Nej, alltså, jag tycker jag är finast av oss. Jag tycker att du ser ut som dig själv, ni andra två, ni är bara dystra. Jag är mig själv, ja. Ja, wow. Oh my god. Vilka, vad ska vara, alltså ni som ska köpa, vilka ska ni köpa? Alltså, jag ska inte ha skäcken och jag på Hailey. Ja. Jag köpte den i Fort Pinta på Hailey. Mm-hmm. Vilken är det som står i Fort Pinta då? Den som är mest lik Gotlands röst. Ja. Den ser typ ut som den här, men den är lite ljusare och så. Jag är osäker på om jag vill ha den bruna faktiskt. Jag ska ha den bruna, jag ska ha den i Fort Pinta, jag ska ha den svarta. Jag vill ha den i Fort Pinta. Men jag ska köpa denna först. Och jag, så här Sandig, vilken av dem ska vara Koho då? Vilka ska du ha? Jag ska ha, nu ska vi se här, jag ska ha, ta bort den här. Jag ska ha den här, vad det nu var för någon färg. Sky, du läste innan. Den här gula saken här. Och sen så ska jag ha den i Fort Pinta. Och sen så ska jag ha den här. Varför kunde de inte göra en svart som faktiskt är svart? I don't know. Men den har ju bara lite på hjulen. Vet inte. Men kolla, jag står ju här med min häst som är svart bredvid den här. Den är mörkbrun. Den är mörkbrun. Mörkbrun. Det, är det står på hemsidan att den ska vara jag svart. Jag vet, men den är mörkbrun. Mm, och det stör mig. Men ska jag tänker att denna eller den är Fort Pinta ska vara Koho. Koho. Den har blåa ögon också. Det är svart häst. Ta den i Fort Pinta till Koho. Okej, men då döper jag denna till något annat för den här var jättesöt. Jag döpte mitt Powerking. Alltså du och ditt satans. Nej, men det var Alex som fick välja. Det var Alex! Alltså, det var du som sa, den kan heta Powerking och jag bara, för den är billig. Och sen blev det. Men jag bara, får man kolla lite på backskinnen bara? Ja. Eller Borken eller vad man nu vill säga. Ja, Bork, backskin, musblack, vad nu är för ut. Jo. Men du får köpa vilken du vill. Mm. Denna, jag får vara jätteokreativ med namnet, den får bara heta Bright Light. Bara för att det rimmar. No. Jag vill ha Lepsyl. Det där ljudet är musik för mina öron. Jag vet, men sån här Lepsyl som har sån här dåliga lock. Jag tänkte nog antingen den här musblacken, borken, backskinen, eller den i Fort Pinta. Ja. Jag vet inte vad jag ska döpa dem till. Vill kanske ha den svarta Sky. Också. Sky. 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 Va? Ja. Man säger så. Den är Fort Pinta jättefin. Men du får välja vilken du vill. Ingen press. Ingen press! Det blev här nu. Nu när jag kör på backskinnen. Ja. Eller borken. Borken. Eller... Vad nu är? Bara fötterna. Ska okej, då så behöver jag ett namn till den. Jag vet vad den här ska heta. Jag har en backstory till Gotlandsruset som är Bork. Ska vi se här. Det var en av mina, jag skickade det i bildkanalen för någon vecka sedan på mitt gamla Gotlandsrus som heter Rispa. Den är väldigt lik, bortsett från strumporna. Så den ska heta Rose Lady för att hon var en liten Rose Lady. Men ska jag döpa den till det? Nej, jag döper den till det. Du får döpa den till vad du vill. Men jag har en backstory till varför jag döper den. Du är ny på en annan server nu, eller? Airstar. Men vi kommer snart in till dig. Vi kommer in till dig. Ja. Nu ska jag köpa den i Fort Pinta. Att jag borde Fort Pinta. Jag ska ha fyra stycken och jag kommer inte ens på ett namn. Jag ska ha den svarta också, men den köper jag senare. Wow, Sandig. Den i Fort Pinta döpte jag till Chocolate Dream. Min ska heta... Wow, vilket kreativt namn. Borde man köpa den här?
Får man vara lite ful? Ja. Får man döpa den till Sunshine? Men, ja. Nej, men åh, vilket bra namn, tack så mycket. Vi döper den till Sunshine. Kolla på dem här så länge. Åh, oh, så pittesmå. Ja, men nu ska jag... Jo. Varför ställer sig folk rakt i hästen? Det ska jag göra nu. Men det känns lite så här att om man rider på en häst så skulle man kunna ha en sån här springande litet djur. Ja, en liten åsna på Emil. Liten åsna. Det kommer inte en åsna-ordet. Kommer inte fram. Jag döpte den i Fort Pinta till Skylord. För att Sky, och så tänkte jag alltid på att Sabrina, när hon spelade SSO, hon döpte ju alltid sin häst till någonting med Lord i slutet. Så därför heter Skylord. Oj. Åh, de är ju alla så söta. Jag vet inte. Ja. Men vänner, hur gör jag med outfit nu då? Det väljer du själv. Vad är det för konstig musik de har lagt in? När man öppnar stallgrejen, när man är inne i sitt stall, så låter det typ fling och så är det typ glitterljud. Ja. Yeah. What? Is this crap? Yeah. Det låter helt mysko. Vilken ska jag ta? Jag tror jag tar denna. Jag menar, har alla bra hästskor eller är det bara ett? Jag tror bara jag har ett par hästskor då. Okej. Okay. Då. Nej men gud vad liten den var. Shit vad liten. Den är med engelska fullbloden så är den ju hälften så stor. Alltså den var minimal. Oj vad liten den var. Det är typ så här, det är typ så här jag känner mig på en liten skettis. Oj vad liten. Men jag tänker, ska jag välja en av de färdiga outfitsarna? Alltså, det kan du göra om du vill. Du får muckla runt. Just det, du hade släppts lädergrimmor. Ja. Jag ska köpa en lädergrimmor. Vad heter det? Sådana här färgglada tänkte jag säga. Men vad heter de? Just det, det finns ju grimmor. De var jättefina, jag tittade på dem lite snabbt. Jag tänker att jag ska göra som jag gjorde med Rispa, att jag ska rida henne i grimma. Så jag ska köpa en grimma till alla mina sådana här nu. Så ska jag... Jag ska ha alla grimmor också. Så först att du ska ha en. Har ni inte det? Den sadel och den... Den tränsen. Den traden och den tränsen. Yes. Fast ni har ni inte det tränset? Eller sitter det på en annan häst? Vilket då? Nej men gud. Alltså det här är Rex Stamper tränset. Ingen aning om jag har det, annars får du köpa det om du finns råd. Och om du finns råd. Om det finns råd. Alltså den här, alltså, här kan jag ju köpa typ vilken som, men jag behöver bestämma också vilken jag ska köpa på Lia också. Nu står jag i en häst här. Oops. Gullegris. Men då kan jag köpa det. Ja. Tränsat. Ja. Tack. Annars kommer jag typ, mina ögon kommer att dra. Dra. Jag tänkte så här gråta. Och sen den sista var ju fått pinta. Oj vad högt den oh my god. De sitter faktiskt bra. De sitter inte längst ner. Wow. Ja, de har höjt dem. De har höjt dem. Jag ska progress SSO. You're doing great. Doing good. Jag känner att jag måste också ha en goal. I look so good. I lost all this weight. Nej, men kan jag inte köpa för den här ska jag redan köpt. Du var söt. Du var söt. Jag brukar inte riktigt tycka om hästar som har typ ett helvitt ansikte och alltså som är typ skäck. Men den här var urgullig. Ja. Eller hur? Var rejält söt. Det svarta går ner väldigt långt på ena sidan men inte andra. Jag känner att mina Star of Wayne inte rikare. Jag känner jag lite det. Ja, men jag har inte ens svarta byxor. Typ. Ni har ett par. Känner mig faktiskt lite kränkt här. Jag kommer med min häst. Var nu alla ens är. Jag är precis utanför. Jag ska hämta min häst. Ja. Eller, du köpte den. Den. Den.
Jag vet inte vad Ninja Fighter. Ninja Fighter. Alltså, de var ju minimala. Ninja Fighter. Jag vill kolla på... Svansen ser smutsig ut. Jag skulle precis säga det också. Jag vill kommentera på det här med svansen som jag kommenterade innan de ens hade släppts. Den ser muppig ut. Den är stel och den ser jättesmutsig ut. Men den har väldigt... Det var så stel som fris. Alltså... Kanske första... Ja. Jag vill åka och kolla på gångarterna i någon paddock där det inte är för mycket folk. Så jag tänker att vi åker till... Jag åker till Wolf Hall Inn och så tar vi den paddocken som är längre bort i Epona. Ja. Men det är inget folk där. Det är klart. Har hallon dött? Med... Jag tror det. Hallon? Alltså, jag skrev ju i chatten för typ 2 sekunder sedan. Fy fan vad långsam. Oj. Bra jobbat Anna. Jag försökte ta mossa. Det var lite svårt att göra en fin outfit. Men du var throwig. Låt mig vara. Ja, eller hur? Alltså jag tog min vanliga outfit för den var mycket snyggare än den andra. Men tyst med dig. Oj vad den hoppar roligt. Jag försökte. Du har ju de där byxorna till allting. Alltså, ja. Sandig. Va? Alltid samma byxor. Det är inte nice. Men Alex, du kör ju för fasen på samma sak. Jo, men jag menar inte att det är samma byxor. Jag menar att byxorna är fula. Alltså, vänta, i traven till en fin outfit. I traven? Man bara säger så här. I traven, sadeln vickar bara fram och tillbaka. Det är som om den glider runt. Det måste spännas, sadeljord här. Ja. Men jag menar, var är ni någonstans? Vi åkte till Wolf Hall Inn för att kolla gångarterna på hästen. Spring till den där paddocken, du vet, vid den delen av Epona. Oj, han har ju en token. Vi måste ju springa ända hit, bara för att kolla på gångarten. Ja, men det är inget folk här, jag kan kolla ordentligt då. Jag menar, man kan springa upp på gräset. Nej, det är mycket snyggare att springa här. Nu vill jag göra en nice recension. Jag, för det första, jag vill kolla animationerna på den. Den äter gulligt, fast den äter typ i 2 sekunder. Den gäspar, den är söt. No. Den ser lite sur ut. Den är jättegullig. Men så den är ungefär med den i bakbenen. Alltså, ja. Men den går in jättemycket. Ja, och de är jättestela. Det gjorde min russ också i och för sig. Hon var fruktansvärt stel i bakbenen. Den ryggar rätt okej faktiskt. Alltså den ryggar rätt så fort i jämförelse med de andra. Nu jämför inte jag med quarterhästar utan jag jämför med alla andra. Men jag ser vad du menar med att bakbenen är stela. För den böjer typ inte på bakbenen. Alltså, det är ju inte Seb heller när han inte är uppvärmd. Så det här är ouppvärmda Sebs. När han är uppvärmd är det skolhäst. Inte Sebbar utan Seb. Oj, alltså okej, den är stel i bakbenen. Men till skillnad från Curlin så har den i alla fall jämn storlek. Jämst med alla 4 benen. Curlin är en av värsta hästarna du har gjort, förlåt. Men alltså usch. Den var fruktansvärd, jag tyckte verkligen inte. Alltså den släpade i marken med sin rumpa. Med rumpa? Kolla, vi hoppar runt. Jag vet, den var lite söt. Men alltså jag förstår, benen är stela. Och huvudet liksom svänger lite fram och tillbaka. Och sadeln, ja, den vickar. Bop, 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 bop. Fast man vickar på rumpan också. Man vickar på rumpan också. Men jag gillar ändå backskinnen lite nu när jag rider på den. Men min favorit är den som du har, Luna. Det är ju den jag köpte på Crystal. Ja, den här. Alltså, okay. Stela bakben, den böjer typ inte bakbenen. Jättestel faktiskt. Borken. Ja, Borkis. Alltså jag gillar outfiten till hästen, men karaktären, lite dålig selection. Lite dålig selection. Det är ju bara att vår karaktär ser ut som ett... Jag vet inte vad. Ett fnosk. Ett fnosk. Ökade galoppen lite bättre men fortfarande stela bakben. Det är så mycket bättre än den fulla galoppen. Jag har inte sett den fulla galoppen. Jo, bakifrån, men jag har inte sett den på sidan. Alltså röven blir ju missbildad. Men jag gillar dock inte originalvanan så jättemycket, i alla fall inte svansen. Men hoppet gillar jag ändå. Jag tycker det är nice. Alltså det är lite skuttigt. Det är ponyhopp. Det är ju ponyhopp. Exakt. Och det är ju en pony. Men det är en pony. Det här, utan hitstoppen är jättefin. Nej men gud, kolla bakbenen i full galopp. Den böjer typ inte på dem. Den är jättestel. Men den alltså, stoppet är fint. När den alltså tvärstämmer. Oj. Oh, stänga gringen är så fint.
blivit mer och mer lata på bakbenen, för det var frisarhästen var också så, alltså den sträckte nästan inte ens på bakbenen när den galopperade. Oj. Den liksom den gjorde halt, den bara inte. Den kickade lite. Ja, jag vet, den är liksom attack. Vänta, kan du stegra igen, Luna? Jag vet inte. Den kan de sluta göra så att hästarna öppnar käften när de stegrar. Ja. Den känns lite som de gamla ponnyerna när de springer full fart. Ja. Men den är fortfarande, den ser ändå, alltså för att ge dem lite cred och inte bara kritisera, så tycker jag skuggningarna är rätt okej på de flesta av dem. Så ja, tycker jag de alltså har gjort de är... dem väldigt söta i ansiktet, så man bara bedömer ögonen och alltså de har ju päls, de har ju lite liten blank. Men ja, ponnyer är gulliga. Jag måste liksom bara hoppa av. Ponnyer. Det är ingen blank. Gud, du hoppar ner i marken för mig. Oj. Ja, mig med. Oj då. Men den har gulliga ögon. Ja. Men jag gillar inte att den svarta, eller ja, mörkbruna, skulle ha blåa ögon. Nej, det var jättekonstigt. Jag gillar inte ögonen på den här hästen heller. Men jag tycker det är svarta hästar med så ljusa ögon. Jag tycker det ser konstigt ut. Den mulen, alltså texturen på, alltså grafiken på mulen, den ser lite smushed ut. Det är inte så jättemycket detaljer på mulen jämfört med vad det var med de andra, alltså som vi har fått. Lite här, de här små prickarna vid läppen, vid överläppen. De är jättesöta. I alla fall på den här hästen. Jag tror nog att alla har bruna ögon förutom svartskäcken och den svarta. Alltså tungan och tänderna, kan vi bara kommentera att vi äntligen har fått tänder och tunga på våra hästar? Ja. Jag älskar det. Wow. Nej. Jag vill bara säga, jag är glad för att vi har fått grimmor efter flera år i ett hästspel. Så får vi det nu. Mm. Ett hästspel. Ja. Man skaffar en grimma innan man skaffar träns och sadel. Ja. Men det ser lite mer ut när man klappar. Benskydorna är också väldigt nya också. Benskydorna. Ja, det för att de har ju varit här nästan ett år. Ja. Va? Ja, men det var inte i april förra året. Ja, typ. Får man bara be folk att kolla på att benlinorna sitter högre upp? Nej, jag har inte köpt några, men jag kan kolla på det. Ja, men Hanna sa ju. Ja, Hanna kom hit. Jag har benskydd. Det går inte fort för mig, men det går... Jag gillar att de har gjort det. De sitter lite bättre. Jag ska zooma på Hanna. De sitter lite bra, men de sitter bättre. Ja, de sitter lite bättre. Det ser fortfarande lite konstigt ut. Jag hade velat ha dem lite längre ner, kanske. Pyttelite. Ja, det tycker jag också. Ja. De var lite... Byta monster på dem. Ja, det är klart för. Men jag gillar att vi har fått en liten touch av hovskägg. Jag är tacksam. Ja. En bra sak är att alltså, de starter- och manstilarna man får faktiskt passa till de här hästarna lite bättre än vad de har gjort till de andra. Ja. Jag tycker ändå att de är väldigt bra. Tycker jag. Alltså även för det finns ju lite grejer som man alltså tycker är lite dåliga som bakbenen, men annars så tycker jag att de är alltså väldigt fina. Oj, det ser ut som att hästen ska bocka. Alltså om man jämför med frisrarna som vi fick sist, är de mycket bättre. Det är liksom ett stort plus i pannan på dem. Ett stort plus i pannan. Eller stjärna i pannan, det får man väl säga. Ja. Wow. Nej, men jag vill kolla, ska vi åka och kolla manstilar? För det ska ju komma en ny helt originell väl? Ja, det är ju flätor. Ja, just det. Men det är ju, rosetterna tror jag kan vara lite, i lite konstiga färger. Fast inte den som du köpte, Luna. Där tror jag faktiskt de var vita. När jag kollade. Men alla är väl vita? Inte alla vita, skulle jag också säga. Jag tänkte säga att alla är vita i spoilervideon i alla fall. Jaha, jag tyckte att de var blå. Vissa ser beige ut. Beige? Ja. What? Alltså vissa ser inte, de är fortfarande alltså vita, men vänta, vissa är lite mörkare. Vart åker ni och kollar monster? Jag sticker till Steve's, men jag springer för jag vill kolla på hästen på vägen. Alltså svansen ser mycket, alltså det är någonting som känns off med svansen, och det är inte animationen för en gångs skull. Det är att den känns tunn i profil, men fyllig ut bakifrån. Ja. Alltså det störde mig lite. Den är liksom inte rund. Nej. Men den ser precis lite platt ut. Den är liksom, den är inte fyllig på det sättet som manen är. Manen tycker jag ser fylligare ut. Men den här ser lite, alltså jag tycker ändå de ser lite ut som så här typ showponies när de har flätorna med de här rosetterna, fast en pony som ett litet barn rider. Jag tänkte säga rosetterna är jättestora. Mm. Men svansen blir jättefin.
ett litet ja. Barn som kan hoppa. Men alltså animationerna på flätorna är jättebra. Även nu? Ja. De rör sig faktiskt. Ska testa att byta till flätorna på den här hästen ifall jag inte gillar dem kommer jag byta tillbaka. Ja, det är jätteonödigt med Starcoins. Folk kommer kommentera det. Varför byter du? Jag vet inte att du vill ha dem. Men... ser du min scen i min summa Starcoins jag har? Okej, så vänta. De tre första rör sig bra. Och sen... ja, de tre första rör sig bra på den. Sen så ligger väl... alltså, den närmaste sadeln ligger väldigt platt. Men annars så tycker jag faktiskt det är flätor. Alltså? I alla fall den här. Alltså... de ligger inte platt på den. Det är grejen. Nej, men den, alltså jag tycker inte de är snygga. Och så tycker jag inte heller om att vi har fått den i pannluggen. Nej, ja, det är väldigt... man vill inte kunna få välja om man bara vill ha i manen, svansen eller pannluggen. Men det har vi snackat jättelänge, att vi vill kunna välja man och svans och sånt separat. Ja, men det verkar de inte fatta. Nej, det hade varit nice att kunna göra det. För att jag tycker om... till exempel knopparna, vi ska ta upp till dilemmat som alla har tagit upp 30 000 gånger. Svansen är jätteful. Svansen. Ja, den är jätteful. Jag gillar knopparna på vissa hästar, men jag vill ju inte ha den där fula svansen. Den blir jättetunn och jättestel. Jag vill inte ha... helt platt, alltså helt slät. Mm. Det är liksom ingenting. Har hon... Mi. Hon har tagit den kortaste manstilen på hästen. Oj. Men alltså de är inte så fula. Det är en Hedvig här. Det är inte okej. Okay. Okay. Oh, vänta, jag har higgat henne på mitt vanakon. Jaha. Kommer på något. Hedvig. Hedvig. Oj. Det, nu. Alltså jag all around så tycker jag väl att den är okej. Okay. Den här hästen. Men jag tyckte de skulle varit lite större. För att jag har ju som sagt haft Gotlandsruss. Så den här känns mer som en B-pony. Jag upplever Gotlandsruss som C. Mellan 1-10, vad rankar du den som? Typ 6. 6,5. Okej. Okay. Ja. Inte så dåligt, men inte så bra. Nej. Det är helt okej. Okay. Ja. Bättre än frisrarna. Ja, men de var ju typ 2. Yeah. Alltså jag är ledsen. Jag vet att de säkert har jobbat jättehårt med de hästarna, men jag tyckte verkligen inte om dem. Det är 2 hästraser i SSO som jag har liksom känt att fy, vad hände? Och det är den nya frisen och curly-hästen. De andra hästarna har faktiskt varit helt okej. Okay. Men jobbat för mycket med frisarna. Så jag vill bara säga, man ser när de har 2 helt olika team som jobbar på hästarna. De har det. Ja. Och det är liksom, man märker det. För att de här är jättelika Joviks urhästar med skuggningen och pälsen och allt. Ja. Och sen har vi frisa hästar och bla. Alltså det är liksom... det är Barbie-hästar. Jag vet riktigt om att det är liksom byter mellan 2 stilar. Nej, precis. Man behöver väl 2 teams, men ändå, man kan väl i alla fall hålla lite samma stil. Precis. Jag gillar dock det. Här är en jätteglansig, jättehård skuggad... frisar häst och så har vi en jättemjuk fluffig bunny, en helt annan stil. Jättemjuk fluffig bunny. Älskade skritten dock. Den var riktigt fin gjord, tycker jag. Skritten, ja. Men den lyfter. Där är det enda stället jag inte stör mig lika mycket på bakbenen. För den lyfter ändå. Alltså den släpar inte bakbenen på samma sätt. Men sen traven tycker jag dock är okej med bakbenen. Men det är ju väldigt mycket så här. Den skjuter så här upp frambenen lite. Det gör de. De skuttar väldigt mycket. Men jag stör inte skuttar. Fast Shinkontago, folk kommer inte fatta vad det är, men Shinkontecken, den tycker jag har studsigare trav och mycket kortare ben. Den här ser ut att ha lite längre ben. Mm, det var en Hedvig. Ja, Hedvig. Ja, jag vet. Eller, vänta, hur kan jag veta? Du är på en annan server, det var ingenting. Vi har en Hedvig här med. Du är inne på Crystal, va? Ja, och den är på MC. Igga henne gärna. Igga alla Hedvigs. Du hade jag klickade på henne då. Att hon sprang iväg. Varför ska vi igga alla Hedvigs? Nej, för att Hedvig brukar igga alla Hedvigs. Jag vet inte. Ja. Det är hennes grej, tydligen. Så ja. Kände jag inte kränkt men, om du heter Hedvig. Nej, men nu så har jag blivit kallad i klubben på MC också. Ja. Så jag blir jätteförvirrad när det är både Sky och Hedvig. Och de blir nog förvirrade när du kallar dig för en. Precis. Ja, men nej, men det är det att eftersom att jag heter Hedvig på det kontot. Jag sa ju alla mina smeknamn så att de fick välja det. De bra, för jag bryr mig faktiskt. Och då så valde de Hedvig. Oj!
Va? Så, jag måste... jag ser det syns bara på bild för mig. Men jag ser att Sandigs häst var lite kränkt. Jag ska skicka en bild i bildkanalen så fort jag stänger av inspelningen. Ja, det där var jättekul. Jag vill se min kränkta häst. Så så himla arg ut. Åh herregud. Åh, det såg så kul ut. Ja. Wow, men vad tycker ni andra om hästen? Den är gullig. Det är Sandig, jag älskar. Jag har inte köpt någon och jag kommer nog inte köpa någon heller. Men om du bedömer på det du har sett av våra. Alltså, de rör sig väl ändå helt okej. Bättre än vissa andra hästar i alla fall. Men jag är fortfarande bitter av att det inte kom en svart. Som är svart. En svart som är svart. Mm. Jaha. Vad tycker Hanna? Okej. Okay. Finns bättre. Apollo. Ja, jag har inte köpt den än, men... Men om okay. du dömer utseende, skuggning, animation... De är okej. Okay. De är okej. Okay. Inte okay. Wow, men okej. Okay. Okay. Du får vara glad att jag inte säger helt amazing. Nu känner jag mig jätteannorlunda bara för dig, men jag skulle nog faktiskt vilja säga att det är en av mina... Ja. Först, ja men alltså, jag gillar dem. Jag tycker de är jättesöta och jag tror nog jag kommer börja använda dem väldigt mycket. Mm. Och jag kommer antagligen ha en sjötest i klubben. Mm-hmm. Jag tror nog på ja. Cappuccino. Jag tror nog faktiskt jag ska köpa borken där. Jag hatar borkar annars, men jag tycker faktiskt den här var väldigt god. Ja, den är väldigt söt. Så antingen så ska jag köpa den här eller svartvita skäcken, för nu när jag ser Hanna rida runt på inte att den är så dålig. Men jag får tänka över det lite. Mm. Det är väldigt fint ansikte när man verkligen ser ja. Den nära. Alltså den är söt, men jag, nej. Alltså, men jag tror nog... Det står nog mellan tre stycken. För jag vet att den mörkbruna skulle jag gärna vilja ha den. Den tillhör Hedvig. Den tillhör mitt Hedvig-konto. Ja. Men annars skulle jag nog vilja säga att det står mellan den... Alltså den här som SSO förklarade som gulbrun. Mm. Och den där... Ja, jag vet. Och sen... Ja. svartskäcken. Men sen samtidigt... Alltså jag köpte ju den på Crystal. Men jag känner nog ändå att... Alltså... Elinfuxen. Den som du har lunat. Ja. Den är väldigt fin. Den är jättesvart. Ja, jag håller med. Det står mellan de här tre. För jag tror nog verkligen inte att jag kommer köpa den som står på pinta. Nej. Den, alltså jag gillar att det ser ut som att den gnäggar under en viss liten sekund. Den bara efter gäspningen så kommer en liten läppanimation där det bara mjäh. Jag inte ens har kollat på den. Det enda som var unikt med Hannas häst som jag tyckte var väldigt så, det var att de faktiskt har ett vitt öra och ett svart. It was cute. Det har jag inte ens tänkt på. It was cute! Alla. Den sträcker ut tungan också. Ja, men det känns som svansen känns fylligare när man står still än när man springer. Alltså, springer. Ja. Den är platt. Oj, här kom någon väldigt färgglad till vackra. Där. Ja, yes, match color, yes! Det känns som att hon har med hästen. Hon har trädgårdstomte också. Ja, men det där känns som typ min Tilda. Innan hon bytte stil, för det har hon gjort nu. Men det var lite tråkigt, för jag gillade hennes. Det var liksom lite sådär som den där. Som den där? Unikt som... Matchar jättefint med hästen. Mm-hmm. Och gud vad pytteliten den var. Du står ännu mindre ut än dem på sydhoven, herregud. Oj, den kickar lite med benen. Men vänta, just det, jag har inte... Oj gud, de var snabba på att backa. Ja, de är snabba rätt så fort. Du. Alltså, och jag vill göra ett dressyrprogram. Men ja, men vi kan ha ponydressyr. Baklänges. Ja. Baklänges. Men det var det. Bara baklänges. Men det var det vi snackade om igår när jag satt med dem i Super Vikings. Då sa hon, det var någon som ritade typ i Feral Packa och bara gjorde något. Jag tror det var hon, Lele. Hon bara, jag bara, är det där ett nytt dressyrprogram? Hon bara, ja. Och så bara, ska vi baklänges? Hon bara, ja, det ska bara vara baklänges. Och så ritade hon en massa huller och buller och hon andra, Matilda tror jag det var, och hon bara, det där tror du att vi ska komma ihåg. Man bara, ja. Vänta, kolla, svansen böjer sig inåt när den backar. Men det är lite windbound. Ja,
Det blåser. Så mycket vind i det. Jo, det blåser i Star Stable. Nu är det halv här. De, ja, och de backar ju så fort att det är liksom fartvind ja. Också. Wush. Wush, säger de. De gör väl inte så. Det splashar de med. Backar skit. Ja, så wush. Skitsnabbt. Jag dock skulle vilja vara möjligt att välja på Borken är att jag skulle vilja välja om den skulle vara helt svart. Ja. Jag men fattar inte så. Var den där bruna kommer från. Det är inte brunt någonstans på kroppen. Alltså inte den bruna. Nej. Det är det enda som stör mig med den här. Men annars tycker jag den är svart. Yes. Men helt svart man, då hade den gått hem 1000 gånger till mig. Yes. Vilken då? Den här Borken. Den här som hon sitter på. Eller den är gulbruna! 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 Jag störde mig på att den hade som gula, som inte gulbruna detaljer på månen. Ja. Nej! Jag undrar hur Östersund har skrivit in färgen på engelska. Blir det liksom yellow brown? Yellow brown horsey. Pony. Men ändra... Language. Ändra language. Språk. Ändra språk på hemsidan. Ändra language. Ett language. Men jag kommer inte på vad det heter på svenska, förlåt mig. Språk. Vänta, oh, jag kan ju faktiskt testa att byta språk till engelska. Och läsa vad det står. Ja, eller gör för det. Färger. Jag tänkte göra det, men jag vet inte. Oj, oj, oj. Vänta, jaha, nyheterna hamnar i... Nyheterna blir inte på engelska då. Det är fortfarande svenska. Oh, no. Är det på din region? Kanske. Mm. Men tänk om jag är engelsk och bor i Sverige. Ja. Det är kul för dig. Jag tror dock jag byter tillbaka monster till den här vanliga för att den här gillar inte jag så jättemycket. Så jag tror vi köper den här faktiskt för den var jättesöt. Jättestora rosetter. De hade kunnat skippa rosetterna. Ja, definitivt. Det går helt små. Eller i svansen var det ju ganska fint, men i manen och pannluggen. Jag kommer att köpa det till svansen. Man bara kan köpa det svansen någon gång. Ja. Definitivt. Men det är likadant med Andalusien. Jag tycker det är likadant med Andalusien. Den stora flätan är jag inte ett jättestort fan av. Jag har det på någon av dem. Men svansen blir jättefin när man har flätarna på den. Mm. Ja, men Luna, på den som du har så tog jag den korta på båda sidorna. Mm. För jag tyckte den var jättesöt. Men jag vill ha det här. Jag vill ha det här plufset på andra sidan och så vill jag ha det fluffiga på ena sidan. Mm. Jag gillade plufset väldigt mycket. Det var söt. Men ja, sen så tyckte jag att det blev lite mycket på andra sidan. Ja. Fast det är min åsikt. Och sen så gillade jag inte när den sprang. Det blir liksom lite som med tinken. Det blir en liten uggla fast på ena sidan. Ugglevinge. Hej. Nu var det någon som skrev hej. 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 Men gud, ska man vara social och svara? Emily. Jag kör på. Hej. Oj, många hej. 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 Jag känner mig väldigt ensam här. Men kom in strax. Oh, no. Nej, tack. No. Vad ska jag springa här? Då frågar de om vi borde rolla med hon. Rolla med mig och två till. Jag bara, no. Jag ska. Nej, vill. No. Nej, tänk om hon tror att jag vill eftersom jag sa, ja gud vad kul. Hon bara, aha. Gör det passar. Jag ställer mig vid fotokullen, där kan jag vara ensam. Jag älskar min fotokulle. Ja. Men alltså, jag har en fotokulle som Prime Heroes. Så det är fortfarande en fotokulle för mig. Nej. Jag vet inte vilken kulle du menar. Jag kan visa om du vill. Ja. Fotokullen, alltså den är legendarisk för mig och de som är där bara. Ja. Okej, så jag är i paddocken just nu. Jag är bakom, jag är vid frisörgrejsmojsen. Jaha. Fotokullen är här borta. Det var nämligen, den var så bra att ta foton vid. Tyckte vi. Det tycker jag fortfarande. Jag gillar den här kullen. Den är fin. Man, det här liksom för snabbt. En liten kulle. Det var liksom det här. Ja, men det här tog vi alla våra bilder och det var jättekul. Jag har fortfarande kvar klubbtröjan. Jaså? Och då står vi på den här kullen. Mhm. Ja, du bytte häst. Söt. Tror jag vill ha den också. Men jag ska vänta till Kitty kommer hem ikväll. Så ska jag köpa häst med henne också. Men... Alex kommer där med sin jätte. Ja. Här kommer vi med våra... Jag förstör, ni får väl ligga mig om jag är i vägen. Nej, jag tycker det ser jättekul ut. Sky, kom hit och ställ dig bredvid Hanna. Just, vänta, jag måste bara... Jag kan inte stå bredvid Hanna. Jag står på båda sidorna av henne.
Nej, alltså nej, Sandy. Sandy! Åh, ska vi ta bild på fotokullen? Ja. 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 No. Ja. Kullen! Nu är det fotokullen. Va? Stopp, still! Det vill säga för... Förutom att Sky tittar bakåt. Oj, vad hände? Vi kan era hästar sluta hålla på med huvudet. Nej, min häst är dum i huvudet. Det kommer inte för sig. Men gud, alla ser bra ut. Vänta lite nu. Det var en person som heter Dusty. Dusty? Alltså en person som... Dusty Greystar! Dusty Greystar. Men vad gör Skys häst med öronen på den här bilden? Den... Och Lunas häst gäspar. De andra är fina. Och min häst blundar också. Wow. Min häst är trött, precis som jag. Ja, det är vi ju. Allmänt, vad skriver ni? Okej. Okay. Ja, i SVS, server. Okej. Okay. Nej men gud, alltså. När människorna ser bra ut så ser hästen ut som crap. Nej men gud, Hannas häst har tungan ute. Det har... Ja, det har den. Det ser jätteroligt ut. Den gör ju lätt grimaser åt min häst. Bara... Vart skickar ni bilderna? Jag har inte skickat bilderna. Jag ska skickas fort, jag kan bara inte gå ur spelet när jag är i inspelning för då kommer det bugga sig. Men gud, här går någon på sin häst. Jag menar, hur länge till ska vi spela in? Jag ska avsluta alldeles strax. Jag ska bara ta en bild. Oj, jag lever. Nu lever du när jag ska avsluta. Hej, hallå. Oj. Oj. Ja. Ja. Men jag avslutar nu. Tack för att ni var med. Det var jättekul. Även om Alex hatar på allt. Skoja. Ursäkta. Skoja! Förlåt för att jag är ärlig. Hallå, My. Okay. Jag rider din häst åt dig. Ja. Ja. Ja, oh, men gud. Vi ses igen. Vi ses. Hej då. Säg hej då. Hej då.